Jag tyckte att det är det. Vi ska se hur många kommentarer kan vi nå på den här videon. Det är en idé. Så går vi in i en video. Ska vi se. Kan vi se hur många kommentarer vi kan få. Hur många tummen upp. Och hur många kommentarer vi kan nå. Den som skriver den snällaste och finaste, eller snällaste, finaste och sötaste kommentaren på den här videon. Den kommer vi liksom att lotta ut. Vi kommer liksom att lotta ut. De som skriver de två som skriver i kursen. Alltså, det är svårt att berätta, men två stycken. Liksom, vi ska välja vilka. Ja. Vi ska skriva så snälla kommentarer som möjligt. Sen ska vi välja två stycken, eller sen välja två stycken. Av de som vi tycker är snällast av alla. Och sen ska vi lotta av de två vilka. Och den som blir den heter det, om den har muskoller så gör vi BFF med den. Vi gör duett med den. Och vi kommer liksom så skriva i våran sån här, vad heter det, titel. Att den visar, vi kan skriva om den i titeln på, ja, den i beskrivningen, alltså i varje beskrivning på mina videos, eller mina recensionsvideo, kommer vi alltid skriva dess namn, vilket den betyder för oss och sånt. Ja, och sånt. Så de två som skriver de snällaste kommentarerna på den här videon. I love you. Bye.